Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. I början av december hade Erkomi på Våxnäs i Karlstad ett öppet hus. Man ville visa upp sitt helt nya showroom med kontorsmöbler. Erik Pettersson heter du och du är veteran, men de kallar det för Malm. Berätta. Jag säljer ju väldigt mycket malmstolar, för vi återförsäljer åt malmstolen här i Karlstad. Då. Och malmstolen är ju en ergonomisk stol som vi säljer mycket då på. Det är 10 års garanti, svensk tillverkad, jättehög sittkomfort. Så det ser vi. Och jag ser ju mycket det här som förändringarna idag. Idag skräddarsyr vi ju efter kundens behov, skrivbord. Idag ska det vara media, inbyggt i skivorna. Det ska vara ergonomiskt. Och det ska ju även det här med ljud och ljus är ju viktigt idag då. Så det kan vi bjuda på här på Erkomi idag. Så att det har ju skett en väldigt stor utveckling. Och även det här loungemöbler, lunchmöbler, konferensmöbler. Och vi har ju allt då från belysning, gardiner. Så vi har mycket mer än vad folk tror faktiskt här. Men det är ju viktigt det här med ergonomin också. Så det här med ljus och med intryck och så man inte blir så trött. Ja, en pigg medarbetare och inspirerad medarbetare presterar ju mer. Och en som har en dålig arbetsplats idag, så man blir ju trött. Man kommer till jobbet, man tycker kanske inte så inspirerande, roligt. Eller kanske om, i vissa fall har ju folk en belastningsskada, ont i ryggen eller ont i nacken, för de böjer sig ner med nacken och de tittar i skärmen. Alla sådana här fel försöker ju påtala då när vi har en sån här rond som är på olika arbetsplatser. Då. Att jag tar upp då och skriver dokumentera då vem som har problem, vad kan vi åtgärda på och komma med ett handlingsförslag då till den uppdragsgivaren. Du har ju varit med ett tag här. Det här har ju kommit mer och mer och det har ju blivit en faktor faktiskt på alla sätt här. Ja, så är det ju. Det är ju en faktor, och förut så sköttes ju mycket av företagshälsovård och sådana här saker. Och jag tycker ju det är väldigt intressant och framförallt att hjälpa människor som har problem och ont. Och då tycker jag ju faktiskt att vi har ju kunskapen om produkten. Många gånger så är ju de om människan, de som jobbar på hälsan, men de har ju inte så stor kunskap om själva produkten. Och det är ju där vi har kunnat kliva in och tagit helheten. Både jag har lärt mig mycket om anatomin, vad som händer med kroppen när man gör olika saker och hur man korrigerar dem med rätt hjälpmedel. Och då har ni fräschat er butiken rätt väsentligt här. Ja, vi har ju faktiskt gjort otroligt. Vi har gått från 2000-tal, början av 2000-tal fram till dagens datum, så det har hänt väldigt mycket här och det är jättepositivt. Man blir ju glad när man kommer in i den här butiken idag. Man kan se olika hur det kan se ut. Folk får en uppfattning hur det ser ut på sin arbetsplats. De kan ju lätt skapa en miljöbild. Så här vill jag ha det. Hur gör du när du träffar folk så här och tittar du på vad långa de är och vad korta och de är byggda och lite så här för att de ska kunna och... Ja, jag har ju fått så god branschkunskap av det här att se när det kommer en välvuxen kille med 2 meter och 120 kilo kanske. Ja, då vet jag att den här stolen funkar inte för honom. Då plockar han till en stol som fungerar för honom. Och ja, det är ju liksom att man inger kunden i förtroende och liksom att man talar om att det här passar dig. Visst, du kan köpa den är billigare, men den kommer du inte sitta bra i. Viktigt. Ja, så att vi guidar dem att få rätt produkt till rätt människa då, om man säger så. Vi sitter här inne i en... Det känns som vi är bortkopplade på något sätt. Ja, det är en otroligt trevlig miljö att sitta i faktiskt. Vi sitter i ett jättestort rum, men det här känns som en liten kupé faktiskt. Så att, perfekt för samtal. Ja, det är ingenting som stör ifrån sidan. Nej, inte mer än dig. Nej, vad ska jag? Det räcker långt det. Och vad säger du om det här att sitta lite... halvt om halvt instängd, men ändå har möjlighet att prata med varandra. Jo, men det blir ett behagligt samtalston när man kan sitta så här. Man hör ju att det pågår saker utanför, så man är ju fortfarande inte bortkopplad från verkligheten, men det är skön och behaglig nivå på samtalstonen.
Vad säger du annars om butiken när den är ny? Ja, den är ju fantastiskt fin. Det är ett jättestort steg de har tagit och skapat en öppenhet så att man ser produkterna och ser vad de vill förmedla för någonting. Så det är oerhört trevligt att vara här nu. Du är här och kikar runt lite grann. Ja, stämmer. Titta på möbler. Och en tipspromenad också här. Är det svårt? Ja, avancerat. Mm. Vad säger du annars om butiken i dess nya utförande? Jo, det är jättefint här. Massa nya möbler som är här. Ja, ja, jag var nyligen inne här i någonting som heter Box. Mr. Box är och isolera ljud. Är det någonting som ni behöver ha när ni sitter? Vi måste ha varje rum för sig som ljudisolerat så det inte hörs när man sitter med klienten. Så. Viktigt för er? Ja, det är mycket viktigt. Varför är det viktigt med kontorstol? Oj, det handlar om att hitta ett sittande som gör att du mår bra både på jobbet och efter jobbet. Att man orkar med allt man ska göra i produktivitet på sin arbetsplats. Men att du även kommer hem och vara pigg. Kunna ha ett liv. Och då behöver man sitta på rätt sätt helt enkelt i sin kontorstol. Och sitter man i korta stunder så kanske inte stolen är det viktigaste. Men blir man sittande länge, vilket vi gemene man blir idag i sittandet, det kan vara upp till 8, 10, 12 timmar idag. Då behöver man ha en stol som stödjer kroppen i alla funktioner och inte motarbeta dig i det du gör. Så det är väl det som vi har som grund i våra stolar, att de ska jobba med människan, inte mot människan. Utvecklingen har gått framåt hela tiden, det gör det ju med allting. Men vad är det som största som har hänt egentligen på kontorstolar då, under de senaste åren? För att nu börjar ju folk tänka till, för det är ju fler som sitter idag än vad det gjorde förr. Ja, det är väl att vi har fått en värld full av data helt enkelt som skapar ett sittande. Våra arbetsuppgifter idag är sittande mestadels. Sen kan man också stå. Där har ju debatten idag sedan ett antal år tillbaka varit mycket att man ska stå hela dagarna för att det är det bästa för kroppen. Den är ganska onyanserad, den åsikten, för att det stämmer inte. Utan man behöver variera sitt sittande med stående. Och ska man stå så behöver man också stå på rätt sätt. Och då krävs det rätt typ av skor eller ståmattor, och bordshöjderna måste vara på riktiga sätt. Så att det går inte bara att säga att du ska stå. För då har vi ju ett problem med blodet som trycks ner i fötterna och man svullnar. Och åderbrocken gynnas väldigt mycket av att stå väldigt länge. Så att här gäller att kombinera. Men själva stolen då, vad har de gjort för att det ska bli bättre? Ja, för våran del så har vi redan från början, för 25 år sedan när man började producera den här stolen, tittat på vad marknaden saknar. Och det var ju en stol som är byggd efter hur anatomin på kroppen är, där stolen ger stöd i form av hela ryggen, ifrån skuldre till ländrygg. Samt att också sitsen är helt unik med våra duxfjädrar som vi har, som gör en tryckutjämning och förhindrar det som är ganska vanligt, att blodet då stoppas i de yttre blodkärlen som gör att man får träsmak i baken och man domnar bort och så vidare när man sitter. Det är Dux, det är sånt som man har i sängar också? Dux, det är precis det, från svenska sängtillverkaren Dux som vi har i våra sitsar. Från liggande till stående? Från liggande till stående, ja precis. Så det... Bra slogan. Ja, eller hur? Den ska vi ta. Trumpet sound and I get thunder boom. Every time that you walk in the room. Every time that you walk in the room. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.